Välkommen hit till Android Developer Supporting Different Languages del 2. Vad vi har gjort hittills är att vi har gjort en text här som finns både på dels default som är på engelska, dels på arabiska och dels på svenska. Dagens mat står det, så jag tänkte att vi ska koppla det här också till en bild som vi har här. Tar bort det här remove previews och så tar jag bara den här på engelska här. Så jag tänkte att jag skulle lägga till en image view här. Så jag lägger till en image view. Precis sådär, någonting. Så. Och den så tänkte jag sen koppla till en bild. Men jag vill ha olika bilder beroende på vilket språk man har ställt in på. Så, i drawable här, eller vi tar det här i res. Res, så högerklickar jag på res, tar new och så tar jag Android Resource Directory. Så res, new, Android Resource Directory. Kan man välja här vad man vill ha. Jag vill ha drawable. Jag vill ha local. Lägger in det där. Och jag vill ha på arabiska. Arabiska. Ska vi se, Arabic, där är den. Och any region betyder att det är oavsett alla de här. Kan det finnas folk som pratar arabiska? Pratar olika sorters arabiska. Så att det här blir layout directory, Arabic. Tar OK. Och sen så tar jag en till här. Res, new, Android resource directory. Jag vill också ha en till drawable. Trill drawable. Och den här gången local. Lägger dit den och så vill jag ha på svenska. Då ska vi se. Svenska. S någonting borde det vara här. Där. Nej. S. Där. SV. Swedish. Oavsett om man är från Sverige, Åland eller Finland. Okej. Okay. Då har vi den. Vad vi ska göra nu är att vi ska lägga in lite bilder här tänkte jag som kanske har lite med det här att göra. Och dels så skulle jag ha fish and chips som jag tar som default. Så jag tar och kopierar den bilden och klistrar in den här i drawable. Så jag tar paste. Och så får jag välja då vilken jag vill ha. Drawable är default, drawable AR är på arabiska, drawable SV på svenska. Men den här ska vara drawable, alltså den som är default. Ta OK. Här är det viktigt att man har samma namn. Så jag tänker skriva food här.jp på alla. Food.jp, tar OK. Då finns den där. Sen tar jag, det var den där fish and chip. Sen tar jag den här som det står, jag har en annan bild, Arabic food. Jag ska visa hur de här bilderna ser ut. Där har vi fish and chips, där har vi Arabic food och där har vi kräftor som får representera svensk mat. Jag lägger ingenting i det här utan det är bara jag vill visa olika bilder. Så tar vi höger och klickar på den här och så tar vi kopiera och sen så tar vi... Går tillbaka hit, drawable, tar paste på drawable, där. Så får jag välja en, det här får bli arabiska delen där. Och så står jag okej. Okay. Och så ska det vara, observera att det ska vara samma namn. Står det food där, så ska det stå food där också. Så, men ni ser att det blir en skillnad, det blir arabiska. Samma namn, fast arabiska. Och så har det skapats en folder där som heter food med två olika. Och den sista då, vi ska ha svenska grejer också. Svenska. De här kräftorna, tar och kopierar dem, får representera svensk mat. Jag lägger som sagt absolut ingenting i det här. Markera drawable och tar paste. Och nu är det svenska, ser ni, streck SV där. Ta OK. Och så måste det heta samma sak, food. Och så tar jag OK. Då ser ni att jag får tre stycken. Food, det är den som är default. Food, arabiska. Om vi tar den där, food. Det är den här bilden med fish and chips. Food, arabiska. Det är den här. Jag lägger ingenting i det här, det är bara tagit några olika bilder. Och sen food på svenska blev kräftor här. Så, men det är samma namn. Observera att det är samma namn på alla de här. Så. Vad jag ska göra nu är att den där bilden som jag har där. Jag har lagt in en image view. Det där är en image view. Image view. Om jag nu ska ta source här. Jag letar ner på source. Source. Där har vi source. Så går jag hit till de där tre prickarna. Och så söker jag på drawable. Drawable. Det är drawable där. Så söker jag på food. Så, food. Då kommer du ta den här. Fast alla de här. Ska visa. Food. Då står vi okej.
Då ser ni här att, oj, den där blev lite högt upp. Markera den, dra ner den dit. Så. Sådär. Då ser ni att den här, som är default, va? Det är den här fish and chips. Men hur är det då på den arabiska och den svenska? Vi tittar där och så har vi preview all locals. Och så ser ni här att på arabiska så har vi den här bilden som är annorlunda än här på engelska. Och på svenska har vi det här kräftor som är dagens mat här. Så på så sätt kan man ändra det bilden här. Kom ihåg att det ska vara samma namn här. Det är inte så bara att i drawable och i strings som man kan ändra det här. Man kan ändra allting här. Jag skulle kunna till exempel göra layout här. Så skulle jag kunna ha en layout för svenska, en layout för default och en layout för arabiska. Om jag vill det. Så det går liksom att anpassa efter språk och region hur mycket som man vill. Det är, ja, det är fantasin och kunskapen som sätter gränsen bara. Men man kan göra massor med olika saker. Så man kan även ändra layout om man vill det. Och även kan man givetvis ha olika andra saker här. Men jag har visat åtminstone texten här och bilder.